tomater är en populär grönsak i Sverige. Men i dagsläget så importerar vi ganska mycket av de tomater som vi äter. Det är många som uppskattar både ekologiska och närproducerade tomater. Så att vi tror att det här är en produktionsform med potential att öka i framtiden. Men då är det några problem som vi måste överkomma för att få en bättre ekonomi för odlaren. Och ett av de verkligt stora problemen det är att man har rotsjukdomar på tomatplantorna. De gör att växten får svårare att ta upp vatten och näring, vilket i sin tur leder till lägre skördar. Just nu har vi ett experiment där vi undersöker hur vi kan använda biologiska bekämpningsmedel mot rotinfektioner på tomater i ekologisk odling. I det här experimentet så har vi samarbetat med 5 ekologiska tomatproducenter för att på ett effektivt sätt hitta biologiska alternativ för kemiska bekämpningsmedel. I detta experimentet tittar vi specifikt på en infektion på tomatrötterna som kallas för korkrot. Och vi tittar på hur vi kan använda senapsfrön och mikroorganismer såsom bakterier och svampar för att motverka infektionen på tomatrötterna. Följ med in så kan vi se hur det ser ut in i växthuset. Här ser vi då ett rotsystem som tyvärr lider av den här som lider av en infektion av den här svampen som vi tittar på. Och som ni kan se på just den här specifika roten så bildas det olika segment som är lite mörkare till färgen. För det är just där svampen har infekterat och bildat en korkstruktur. Trots att den här svampen orsakar så stora skador så är den i grunden en väldigt konkurrenskänslig svamp. Och det gör att man har goda förutsättningar att använda sig av biologisk bekämpning för att kontrollera sjukdomen. Både genom att tillsätta nyttoorganismer till jorden och att stimulera det naturliga samhället så att det bättre kan buffra för sjukdomen. Så att det blir mindre skador på rötterna.